Hej och välkomna till dagens webinar här tillsammans med oss på Länsförsäkringar och Skötta. Här sitter jag Frida Bjerkefors tillsammans med min kollega Johan Svensson. Och vi kommer att prata om ekonomi och många frågor är väldigt viktiga i ställningstagandet till när man planerar att kanske skaffa ett nytt boende eller börja jobba deltid. Eller kanske är du redo att bilda familj? Det här är frågor som är viktiga och det är viktigt att man pratar om ekonomi i en relation. Men vilka frågor ska man egentligen ställa sig? Det här är jätteviktiga frågor. Eh, och vi idag kommer att guida er igenom det här webbinariet. Tillsammans och till hjälp har vi tagit eh, Trifa Cheri, en specialist och vår pensionsekonom. Eh, hon ska prata om en jämställd ekonomi eh, där vi kan få tips eh, om vad vi kan göra för att få det bättre. Eh, varmt välkommen, Trifa. Tack så mycket Johan och Frida. Så himla kul att vara här och prata om så otroligt viktigt ämne. För Jag ska näml nämligen prata om vad som kan påverka din ekonomi både på kort och lång sikt och hur man kan få då en jämställd ekonomi både här och nu men även som pensionär. Och hoppas på att du ska bli inspirerad efter den här sändningen. Ja idag börjar faktiskt ojämställdhet väldigt tidigt i ålder och följa med hela vägen till pensionen. Enligt en uträkning som vi på landsförsäkringen har gjort så visar det sig att kvinnor och mäns pensioner kommer att vara jämställda år 2072. Och som ni ser på bilden och det här gäller då även att sköta, så 20... 72 kommer våra pensioner här i Östgöta också vara jämställda förhoppningsvis. Det här innebär då alltså två generationer bort. Det innebär alltså om jag har tur så får mina barnbarn uppleva en jämställd pension längre fram. Eh, och vad innebär det här då, då? Jo, det innebär att om en kvinna i år vill gå i pension och få samma pensionsutbetalning som en man så måste hon jobba ungefär eh, 42 månader extra för att få till det här. Alltså tills hon är 68 år. Eh, och här i de här siffrorna så ser ni att det är då, för Östgöta är det ju 47 månader extra som en kvinna behöver jobba för att få samma pension som en man. Eh, och det är inte för att vårt pensionssystem på något sätt är ojämställt. Eh, för vi har en väldigt jämställt pensionssystem men tyvärr så speglar de här siffrorna en ojämställd arbetsmarknad och en ojämställd privatliv. Eh, så skillnaden mellan män och kvinnors pensioner har alltså en stor del eh, i, liksom, i ar arbetslivet. Så om förvärvslivet inte är jämställt då kommer ju självklart inte pensionerna vara det heller. Och Största bidragande faktorn är då val av utbildning och yrke där lönerna är ganska låga i kvinnodominerande yrken. Eh, och än idag har vi en väldigt ojämställd arbetsmarknad faktiskt, som gör att kvinnor i allmänhet tjänar mycket, mycket mindre än män gör. Eh, och det här är sett över hela karriären och främst på grund av de här löneskillnaderna och många års frivillig eh, och ofrivillig deltidsarbete. Årets nobelpristagare i ekonomi, Claudia Goldin, har ju forskat kring kvinnors deltagande på arbetsmarknaden. Hennes forskning visar då att trots utvecklingen eh, eh, kring arbetsmarknaden, och det har hänt så otroligt mycket under de här senaste decennierna, så har det inte hänt så mycket kring löneskillnaderna. Alltså löneskillnaden mellan män och kvinnor har inte minskat på något sätt. Och eftersom vårt pensionssystem i Sverige bygger just på livsinkomstprincipen gör att kvinnor har i genomsnitt 69 procent av männens pension och så ska det inte behöva vara 2023. Översätter man de här procentsatsen till kronor så handlar det om en skillnad på 7000 kronor i månaden och på ett år så blir det ju nästan 85000 kronor och det är otroligt mycket pengar som man går miste om som kvinna. Och det här beror ju på eh, att kvinnor har ju lägre löner, arbetar mer deltiden än män och tar ut mer parten av föräldraledighet, vab-dagar och så vidare. Och det gör ju att eh, totalt sett de här färre timmarna som man arbetar gör ju att man får ju lägre löner och lägre löner leder till lägre pensioner. Mycket i det som händer i människors olika val i livet uppstår faktiskt i hemmet. Det är liksom, där det blir en ojämställdhet bland heterosexuella par som leder till den här ojämlikheten på marknaden. Just Claudias forskning visar då att en stor del av könsskillnaderna i inkomst uppstår hos ett par när de får sitt första barn. Och det är inte bara för att många kvinnor går ner i arbetstid under småbarns utan det beror på helt andra saker också. Om vi tittar på att i barnfamiljer med barn i åldrarna mellan 3 och 5 år så arbetar 40 procent av kvinnorna deltid medan det är bara 11 procent av männen som gör det. Och det här är enligt Statistiska centralbyrån. Då då. En del gör det och går ner i arbete för att det finns inte andra möjligheter Men andra gör det faktiskt för att få ihop livspusslet och få ihop familjelivet med arbetslivet och så tittar man totalt sett på familjens totala ekonomi här och nu när man avgör vem som ska gå ner i arbetstid vem som ska vappa och så vidare och inte på den enskildas ekonomi utan det är familjens totala ekonomi och då räknar man inte med att den personen som väljer då att ta större ansvar kommer då drabbas ganska hårt ekonomiskt av det här. Kvinnor gör i snitt fem timmar mer oavlönat hushållsarbete per vecka och sen så som jag sa så tar de större ansvar kring vab, föräldraledighet och deltidsarbete och sen så har ju forskning visat då att kvinnors löneutveckling avtar faktiskt eh, efter att första barnet har fötts. För att öka den här förståelsen kring hur den här ekonomin idag hänger ihop med pensionen längre fram så ska jag börja prata lite grann kring vårt pensionssystem. Den här berömda triangeln känner ni alla igen. Den här triangeln beskriver då vad pensionen kommer komma ifrån den dag man blir pensionär. Den nedersta delen, eh, botten av den här triangeln består av den allmänna pensionen. Och allmänna pension är den som vi får ifrån staten. Och det här beror på vad du har för lön. Så 18,5 procent av din inkomst går till den allmänna pensionen. Så här gäller det att komma in ganska tidigt på arbetsmarknaden och börja tjäna ihop lite pengar så att man kan liksom få ihop det lite till pensionen. Då. Och sen så den mittersta delen är den som man får ifrån arbetsgivaren. Idag har 9 av 10 anställda idag en tjänstepension ifrån sin arbetsgivare. Vilket är fantastiskt bra. Det innebär då att ungefär 5% av din inkomst går då till din tjänstepension. Så att det är ganska mycket pengar det handlar om. Så har man en inkomst på ungefär 36 000 kronor så handlar det om ungefär 15 000 kronor om året som går då till tjänstepension. Och det är väldigt bra att, att ha lite koll på sina pengar. Inte bara det som står i lönekuvertet men även den, som, den dolda lönen då då, som du kommer få längre fram i livet. Och sen så högst upp på triangeln den består då av ett eget privat pensionssparande. Eh, för det är nämligen så att vi behöver ha ett litet eget pensionssparande längre fram i livet för att sätta guldkant på tillvaron. Och det här bestämmer man själv då, då, hur mycket man ska spara. Men jag kommer komma fram till det här lite längre fram i bildspelet, hur vi ska tänka och hur mycket vi ska spara till pensionen. Jag har då räknat fram på hur mycket pengar man förlorar om man jobbar eh, deltid. Och då har jag räknat fram det på tre olika yrken. För deltidsarbete påverkar pensionen enormt mycket. Vi ska inte skuldbelägga kvinnor och ge dem dåligt samvete för föräldraledigheten under första året för den påverkar inte på samma sätt för de flesta arbetsgivare idag betala då en kompensation under tiden man är föräldraledig. Så där tappar man inte mycket pension. Så njut av din föräldraledighet och ta vara på den. För den är under ganska kort tid. Men däremot om du väljer att gå ner i arbetstid under längre tid än det första året, då drabbas pensionen ganska hårt. Och man får ju enligt Försäkringskassan jobba deltid under barnets första, åtta första år. Och det utnyttjar ju självklart väldigt många. Och då har jag räknat fram hur mycket det drabbar då pensionen eh, längre fram med de olika yrkena. Om ni tittar då på en undersköterska med en lön på cirka 30 000 i månaden, skulle den här undersköterskan välja att gå ner i arbetstid bara med 25 alltså arbeta då 75 eh, under barnets åtta första år, då tappar hon cirka 200 000 tusen kronor i pension. Och skulle hon vilja kompensera det här själv på något sätt då behöver hon spara ett och halvt tusen kronor under åtta års tid för att kompensera det här bortfallet av och Det är ganska mycket pengar. Så självklart ska alla kunna gå ner i arbetstid om man vill och vissa måste faktiskt jobba deltid på grund av att de inte har så mycket andra val. Men det är väldigt viktigt att gör man det att vara medveten om de konsekvenserna som det här ger och har man då möjlighet att kunna kompensera för det här bortfallet. Och Som jag sa innan, statistiken visar då att det är fortsatt mammor som tar det största ansvaret för sjuka barn. Där det var 61% kvinnor och 39% män som, som tog ut vab under 2022. Och många har nog koll på vad man tappar i lönekuvertet, alltså inkomsten. För det syns ju väldigt tydligt när du vabbar så får du lite mindre lön månaden efter. Men vad många inte vet det är att man tappar även både den allmänna pensionen men även tjänstepensionen. Och då har jag räknat på hur mycket pension man tappar per dag förutom då lönen som man tappar. Då har jag räknat på tre olika lönenivåer. Om vi tar lönen i mitten då på 36 000 kronor så ser ni då att förlorad lön per dag är 505 kronor. Men man förlorar ungefär 260 kronor också per dag i, i pension, eh, sparande alltså både den allmänna pensionen och tjänstepensionen. Eh, så en total förlust per dag blir ungefär 765 kronor så det är mycket större än det ni ser här och nu. Och det är bra att vara medveten om de här grejerna när man sätter sig och diskuterar vem som ska ta vab och så vidare. Så det är bra att ha den här kunskapen. Därför tycker jag att det är superviktigt att alla par ska sätta sig och prata om ekonomi och pengar med varandra. För det är väldigt känsligt ämne, jag vet det. Men, för det är inte många som är bekväma med att prata om hur mycket pengar vi tjänar, vad vi slösar pengar på. Hur sparar vi? Men eh, det är väldigt viktigt för den man har valt att dela sitt liv med där borde det inte finnas sådana begränsningar alls. Där tycker jag att det borde vara genomskinligt. Man ska kunna prata om sådana so saker. För jag vet att ekonomi och sparande är högst personlig eh, sak. Det handlar om vilka prioriteringar man har, vilka drömmar man har, eh, dina mål, dina val och så vidare. Men lever du i en relation då är det inte längre bara dina val och dina dina drömmar som räknas och dina prioriteringar, då är det våra prioriteringar, våra val. Och därför är det jätteviktigt att sätta sig tillsammans och gå igenom de här sakerna och prata om det. Så våga ta snacket om pengar med varandra, det är superviktigt. Sätt er ner en fredagkväll ta fram papper och penna och börja snacka ekonomi med varandra. Och sen tycker jag att man ska prata om drömmar och sparmål tillsammans. Sätt upp gemensamma mål. Ja, men vad vill vi göra som pensionärer? Vad vill vi göra om tio år när vi fyller 50 år? Vad vill vi göra när våra barn fyller 18 år? Sätt upp gemensamma drömmar. Men det viktigaste av allt att ta med sig här det är att man ska självklart hoppas på det bästa men planera för det värsta. Vad händer älskling om vi går skilda vägar med bådas liksom, ekonomier, med min ekonomi, din ekonomi? Klarar vi oss på egen hand? Hur blir det då? Vad händer om någon av oss går bort? Eh, vad händer om vi får barn och så vidare? Så det är otroligt viktiga eh, delar att ta upp. Så sätt er ner en fredag och gå igenom de här grejerna. Så tre bästa tips för att få en jämställd ekonomi i hushållet, det är liksom Börja prata. Vem är ledig? Vem ska börja jobba? Kanske är ett alternativ att båda, liksom partnern i förhållandet kan gå ner i arbetstid istället för en av er. Gör det enbart och en av er är den som tar det stora smällen. Ha eget sparande bägge två. Ha en egen frihetskapital. Friheten att kunna göra det man vill längre fram i livet. Så ni båda har egna sparande och kompenserar eventuellt varandra för liksom den som tar lite större ansvar, den som jobbar lite mer deltid och så vidare. Och dela på ansvaret för ekonomin. Är det någon av er i relationen som tar ansvar när det gäller era gemensamma ekonomi? Är ni nöjda med den här uppdelningen eller vill ni förändra någonting? Så försök att dela det så jämställt det går i det mån det går självklart. Som sagt, alla har inte det här möjligheten att kunna sätta sig i en parrelation och prata med varandra. Men har ni det så är det bara att göra det det är väldigt viktigt att bygga en trygg ekonomi tillsammans. Att bygga en liksom buffertsparande, ett sparande för frihet och drömmar, en sparande för ledighet och pension. Och Bra sätt att tänka kring det här det är att dela upp summan i tre liksom, eh, sparpåsar som jag kallar det för. Innan man gör någonting så är det viktigt att sätta en buffert på plats och det här är för oförutsedda händelser som händer eh, till exempel så kan det hända en vattenläcka eller en trasig hand och så vidare. Då är det bra att ha en buffert på plats snabba pengar som man kan komma åt eh, och där ska man helst ha Två månads nettolöner före skatt ska man helst ha i den här buffertkontot. Och när bufferten är påfylld ja, då kan den delen av sparbeloppet istället användas för att kunna göra lite större köp imorgon, längre fram i livet. Men även en påse med pengar till pensionssparande också. Så att Det är bra att dela upp sitt sparande i tre olika delmoment. Men hur når jag till den här trygga ekonomin? Hur mycket behöver jag spara? Bra tumregel att ha i åtanke för hur mycket man bör spara. Det är att lägga undan till exempel 10 av din bruttolön varje månad, alltså lönen före skatt. Det innebär att om du tjänar 25 000 kr i månaden före skatt så ska du spara 2500 kr i månaden. Och som jag sa, en buffert som sagt, det är viktigast att börja med. Och när den är fylld och klar då ska man dela upp sparandet i två olika mål. Det ena påsen det är till kortsiktiga mål mellan ett till fem år. Eh, på 5 och sen så ett långsiktigt sparande där den andra 5 ska gå till till exempel pensionssparande. Då. Och med en sån här strategi då kan man komma nära en känsla av en ekonomisk lugn eh, vad det gäller att kunna hantera både liksom oväntade utgifter men även planerade inköp och planerade saker längre fram i livet. Eh, och så Det här är bra upplägg att sätta sig ner tillsammans med sin partner och gå igenom. Eh, och självklart så finns det ju verktyg att kunna använda sig av för att kunna räkna fram hur mycket pengar man behöver spara eller hur mycket pengar behöver spara med jobba deltid och så vidare. Så två verktyg som jag rekommenderar starkt är vår sparkalkylator eh, som eh, räknar då på ditt sparande. Eh, den är väldigt bra. Den finns på vår hemsida men även jobba deltid prognosverktyget då, då som är fantastiskt bra. Där kan du sätta in och kolla de olika löner om du går ner i tid eh, om du går ner i arbetstid. Hur mycket pengar behöver du spara själv för att kompensera det här inkomstbortfallet så den är ju superbra. Så de två verktygen rekommenderar jag att man använder sig av. Sammanfattningsvis så vill jag att ni börjar sätta er ner och pratar ekonomi och pengar med varandra. Det är superviktigt. Det är bra att vara medveten om hur era respektive förutsättningar ser ut. Och sen så lev så jämställt som möjligt. Dela på föräldraledigheten, dela på vab-dagarna och dela ifall ni behöver gå ner i arbetstid så att inte bara en av er drabbas ekonomiskt. Mm. Tack, Telifa. Eh, och tack för alla värdefulla tips. Välkommen till soffan. Tack. Det eh, var väldigt intressant. Och jag som har svårt med det här livspusslet, tre barn, alla under åtta år hemma. Vad behöver jag tänka på? Finns det något jag kan kompensera min sambo för? Ja, det finns det faktiskt. Det är jättebra att du vill kompensera din sambo. Då kan man starta ett kompensationssparande för den som tar lite större ansvar i hushållet och göra den till enskild egendom så att hon får behålla pengarna vid en eventuell separation längre fram. Och det är ganska bra. Ett sätt att veta vilken summa man ska spara är att använda det här verktyget som jag visade. Gå in på vår hemsida, använd det verktyget och och se då om du går ner i arbetstid, hur mycket pengar behövs det i kompensation, för, kompensationssparande? Då, då, då vet du hur mycket pengar du ska spara till din då. sambo. Ja. Men vi befinner oss också i en ekonomisk eh, svår situation just nu, där många har det ganska tufft ekonomiskt. Alla har inte pengar här och nu att eh, spara även om man vill det, men då finns det ett annat sätt att göra det på. Då kan man överföra sin premiepension, den lite mindre delen av den allmänna pensionen på 2,5 till sin make eller maka, men här gäller det att vara gift. Så sambo har inte den här möjligheten. Och Det kan man göra hos pensionsmyndigheten.se. kan du logga in och göra det. Så Då kan du göra det under de åren, till exempel din make eller maka tar ett större ansvar, kanske under de första åtta åren. Eh, och Sen så tar man bort den här överföringen och behåller pengarna själv. Så att man ger bort det under en viss period. Och ett tredje sätt är att den som tjänar mest kanske kan amortera lite större del av bolånet eh, om man äger bostaden gemensamt. Mm. Ja. Fick du många bra tips? Många konkreta tips. Ja. Jag kanske till och med måste gifta mig. Ja, <laughs> precis. Det är väldigt bra. Ja. Sen nämnde ju du, du nämnde att 10 av lönen är en rimlig siffra att spara. Mm. Och då funderar jag där på, men hur bör man spara då? Och är det någon skillnad om jag sparar till min buffert eller till min pension? Ja, det är lite skillnad. Buffertsparande ska ju alltid vara på ett sparkonto, alltså lättillgängliga medel. Du ska kunna lätt komma åt dem. Medan ett pensionssparande är ju långsiktigt sparande. Det där ska man helst spara på börsen, alltså i fondsparande. Då då. Det är det bästa alternativet. för att när du sparar på börsen och du sparar månadsvis så får du ränta på ränta. Och ränta på ränta-effekten är något som Einstein kallade för jordens åttonde underverk. Och Det är för att du får ränta på ränta. De här pengarna växer så enormt. Så pengar som du inte, har, eller som du inte får ränta på växer inte alls på samma sätt som om du skulle få det. ränta på ränta som tickar in hela tiden. Så att det gör mycket skillnad. Så, ett skämt som vi ekonomer brukar säga är att if you snooze, you lose. Så snooza inte med sparandet, utan sätt igång med sparandet nu för du går miste om ränta-på-ränta-effekten annars, Frida. Så det är viktigt. Ja, och det vill man ju inte. Mm. Men hur stor betydelse har det egentligen då hur mycket man sparar? för den framtida pensionen? Ja, men det är superviktigt och här har jag räknat fram några exempel på hur det kan se ut. Eh, om man då sparar till exempel 300 kronor och får då ränta på ränta eller 300 kronor utan ränta på ränta. Så här ser ni då att 300 kronor i månaden efter 10 år eh, utan ränta blir då 36 000 kronor. Medan med ränta på ränta-effekten då har jag räknat med en avkastning på ungefär 6 efter avgifter och sånt. Och då landar vi på 51 000 kronor efter 10 år. Och samma summa då efter 25 år blir då 90 000 kronor utan ränta. Men med ränta så blir det 235 000 tusen kronor efter 25 år så det gör oh, mycket skillnad. skillnad. <laughs> skillnad. Mm. Så det gör ju mycket skillnad och så har jag gjort samma sak med lite större summor som man sätter då. Tusen kronor eh, med ränta och utan ränta efter 25 år utan ränta. 10, eh, 1000 kronor i månaden blir då 300 000 kronor medans med ränta på ränta så blir det 787 000 kronor. Det är nästan 800 000. Det är galet. Ju tidigare man börjar spara desto mindre summa behöver man spara månadsvis. Och ju längre du väntar med att spara desto kanske högre summa behöver du spara lite längre fram. Men det är viktigt i alla fall att börja spara idag och ta tag i det här. Mm. Så om man inte har gjort det så är det dags att börja helt enkelt. Ja precis, kom mm. ihåg if you snooze you lose. Ja, den glömmer vi mm. inte, eller hur John? Mm. Nej, absolut inte. <laughs> uh, den var ny för mig faktiskt. Uh, som komplement till sparande uh, så kan ju försäkringsskydd vara va bra att ha. Varför kan det anses som ett komplement till ett sparande? Men det är otroligt bra i tider som det här att ha a-kassa på plats ifall man blir arbetslös så det är det bra att ha en a-kassa eller inkomstförsäkring på toppen på det. Det är bra att ha en sjukförsäkring den dag man blir långtidssjukskriven så får vi inte så hög summa som vi tror ifrån Försäkringskassan. Då är det bra att kunna ha en sjukförsäkring som täcker för det här inkomstbortfallet. Så att man har råd att ha samma levnadsstandard som man hade innan man blev långtidssjukskriven. Eller om man har höga liksom bolåner, vilket många har idag i Sverige. Vi är en av dem. Vi är en, en, ett land som är högst belånade i världen, En av de få länder som är så pass belånade. Det är inte så? Mm. Uh, och vi har ju mycket bolån i Sverige och då är det viktigt att skydda liksom, både sig själv och sin familj ifall om något händer, till exempel en dödsfall. Då är det bra att ha uh, där Om det skulle hända något så halva bolånet uh, klaras upp och sen så eller en livförsäkring då då, att man om man skulle gå bort så skulle min partner då få en miljon kronor skattefritt i handen och kunna då betala tillbaka bolånet om man ville eller inte. Så det är väldigt viktigt med försäkringar. Om du får välja några bra tips, vilka skulle du då rekommendera? Ja, den mest kontroversiella tipsen jag har det är att logga in på minpension.se. Det är superviktigt. För där kan man laborera och se med olika löner. Vad kommer utfallet bli av pensionen? Vart har jag alla mina pensioner någonstans? Man kanske har bytt arbetsgivare några gånger och har inte koll på sina tjänstepensioner. För på minpension.se kan man se både den allmänna pensionen och tjänstepensionen. Så det är bra att logga in där. Ha en pensionsfest. Logga in tillsammans med vänner. Det är superbra. Eller din partner. Det här är faktiskt inom ekonomibegrepp så heter det att nadja sig själv i rätt riktning. Alltså knuffa sig själv i rätt riktning. Och Oftast gör man det tillsammans med någon annan. Att sätta upp, ja, men nu ska vi ha pensionsfest. Vi loggar in allihopa på liksom våra egna konton och kollar vad det blir och ta hjälp av varandra och knuffa sig själv i rätt riktning. för att Bokar du det här festen, då blir det av. Eh, annars så är det lätt att man skjuter upp det som man brukar göra med pension. Spännande infallsvinkel, samla vännerna kring en pensionskoll. Ja. <laughs> Ska ni ha fest nu då? i ja, <laughs> helgen. <nästan> <laughs> helgen blir det pensionsfest. <håå> ja, vi börjar väl närma oss slutet på det här webbinariet. Skulle jag, säga. Och jag hoppas att alla har fått med sig många bra, handfasta tips att ta med sig för att skapa bra förutsättningar för er framtid eh, men också kanske för livet här och nu och för livet efter arbetslivet. Ja det är superviktigt att eh, Ja, men jobba så mycket som möjligt. Eh, för kom ihåg att lön ger inte bara inkomst här och nu. Det gör även inkomst längre fram i, i eh, livet. Se till att ha eh, liksom ett ja, men sparutrymme. Hitta sparutrymmet och börja spara eh, något slags frihetskapital till dig själv. Eh, det är ju väldigt bra att inte göra sig beroende av någon annan. Att ha frihetskapital och kunna bestämma över sitt eget liv, att kunna skilja som man nu vill det att kunna köpa den där motorcykeln man har alltid drömt om att bestämma lite över sitt eget liv helt enkelt eh, och sen så ta hjälp eh, av ekonomin eh, för att vi alla är inte ekonom-experter, eller <laughs> hur? Ja, det är väldigt lätt att gå till en tandläkare när vi har tandont. Att gå till läkaren när vi har ont någonstans. Men varför inte ta hjälp av en rådgivare? En privatekonomisk rådgivare som kan hjälpa en på traven. Hur mycket pengar man ska spara. Vad ska man tänka på? Och i vilka fonder, till exempel, ska man ha? Och Då är det bra att ta hjälp av en rådgivare. faktiskt. Så våga ta hjälp. Våga ta hjälp och våga ställa frågor. Ja. Det eh, var väldigt bra saker. Eh, något som har fastnat hos mig idag är ju är liksom att våga prata om ekonomi, eh, och speciellt ihop med din partner. Att liksom, eh, planera, budgetera och kanske våga förändra. Eh, och kanske våga vara långsiktig. Man ser inte riktigt det långsiktiga målet idag. Utan Det är lite roligt i, att konsumera idag kanske, men det är ju viktigt att göra det här. Ja. Så tack snälla för dessa bra tips. Då var det dags att runda av den här dagen eh, och har ni några frågor skickar ni dem på fragor.lfostgota.se Stort tack för att ni har lyssnat eh, och tack till Frida och tack Trifa. Tack, tack så jättemycket. Tack